Så, då har vi lyft ner bågen från maskinen igen och kommit in med den i verkstaden här igen. Så nu ska vi svetsa på alla fästjärn för att skruva fast bågen i maskinen. Och även fästena för lite lampor och lite grejer. Så vi ser om vi kan få ordning på det. Och det är som sagt att nu provmonterar vi bara alla lampor och allt, så alla fästen och allt stämmer inför lackering. Så allt ska ju plockas av igen när det ska lackeras. Och någon tyckte vi skulle sätta lamporna under bågen, men man ska inte vara i skogen och bröta med en 40-tons maskin. Eller 35. Så att lamporna sitter såklart mycket mer skyddade om de sitter under bågen, men det ser inte så snyggt ut. Om bågen hamnar 200 mm ovanför motvikten. Det kommer inte se bra ut. Så att vi sätter dem uppe på bågen. Så vi sätter igång och svetsar i lite fästjärn och lite grejer. Så får vi se hur det blir. Så, nu har vi kapat till lite järnbitar här också. Till lamporna och till blixtljusen. Så tanken är att de kommer hamna någonstans där. Någonting sånt. Så blir det en arbetsljus bakåt där. Och sen kommer det en sån rund blixtljuspuck här sen. Med 110 mm i storlek där. Så det kommer nog bli rätt lagom bra. Och så hamnar den bakåt där. Någonting sånt sen. Det blir en sån på vår sida. Och sen blir det 2 stycken sådana här framåt och på högra hörnet. Så någonting kommer det bli. Så hamnar en framåt där och en utåt höger där. Så jag tror det kommer bli rätt bra. Och sen blir det ju även positionsljus i bågen här. Så det blir orange positionsljus monterat här och sen blir det ju rött ut med sidorna eller orange ut med sidorna och så rött bakåt på motvikten. Så att vi sätter igång och svetsar dit de här och så går vi ut och håller dit och ser så det ser vettigt ut. Så sen får vi borra lite hål och greja lite. Men vi sätter igång och svetsar lite. Sådär, då får vi bära ut bågen och hålla dit den. Och se lite så vi kan sätta dit de arbetsljusen bakåt där så inte de tar i någonstans. Så, nu har vi fått den på plats. Så vi ska bara ta bort det röret. Det har ju suttit ett handtag här en gång i tiden, men det är igenkört allting så vi hoppar över och bygger ett handtag där. Så vi ska ta bort det fästet där bara så vi får ner bågen. Så vi bara lite hål så vi kommer att skruva den där i och där i. Och så måste vi skruva fast den där bak. Och sen så vi se om vi kan rita ut vad fästena för blixtljusen i bak och arbetsljusen i bak så hamnar. Så vi kommer att sätta dem. Någonting sånt blir det. Så blir det arbetsljus där och blixtljus där är tanken. Sen har vi märkt ut det så vi lyfter ner det igen och så svetsar vi dit dem. Så får vi lyfta upp den igen sen och borra alla hål och allting överallt. Vi sätter igång och svetsar dit det. Så, nu har vi fått dit bågen, fått dit alla fästjärn och borrat om hålen och skruvat fast den. Och även provmonterat lamporna så vi ser att allting stämmer. Så då har vi satt 2 stycken 90-wattare. Som ska lysa lite snett framåt och åt höger. Så är det nog blir ett bra lyse där och så blir det ju positionsljus fram på bågen där sen. Och även i de arbetsbelysningar i positionsljus. Sen blir det ju positionsljus ut med hela bågen på sidan bort här. Sen har vi de 90-wattarna som sitter bakåt motvikten här. Och där så är det även dit 2 blixtljus, runda blixtljus utanför arbetsljusen där. Vi bultar dit. Sen blir det även
Blixtljus hela vägen på bågen och så även en backkamera på mitten där. Och det är samma här på högersidan. Ska vi också sätta dit fäste sen. Vi har fått hem backkamerorna. Så vi har en backkamera ner och håller koll på den sidan. Så vi slipper ha någon pinne med backspegel här. Hoppar vi över. Så det blir en kamera som har koll på det hörnet istället. Så man inte snurrar in i någonting. Så nu är det i stort sett bågen färdigsvetsad så långt. Mer än att det ska dit ett fäste för den ena backkameran där. Och bara dit positionsljusen på sidan. Annars är ju egentligen svetsjobbet där färdigt. Och även takbågen är som sagt med i stort sett färdig. Det är också bara lite position. Jag säger på position här i bak och på sidan där. Ska det på lite innan. Så kommer den att bli rätt snyggt. Men vi sätter igång och felsöker lite skoplås. Så vi kan hänga av skopan. Så vi sätter igång med att kolla i hytten där hur elen ser ut där. Jaha. Vi tänkte ju göra en liten special här så vi ska köra en live. Är tanken. Om vi lyckas få ihop något här. Och det har vi planerat den 27. Eller tanken. Ja. Nu i december här efter jul. Klockan 19.00. 19.00 sa vi. Så vi hoppas vi syns där. Så får vi prata lite gött om allt möjligt. Ja, det får vi göra. Om ni har några frågor eller hur vi tänker med maskinen framöver och vad vi ska göra med den sen efter när den börjar bli färdig. Ja, och vad nästa projekt är och lite allt möjligt. Det vill ni inte missa. Så det får ni spana in. Så det får ni spana in. Som sagt, vi ska börja följa slangarna lite i redskapslåset då. För att det går ju inte att öppna det. Han står ju bara och låser hela tiden. Så när du ska byta redskap nu får du skifta plats på slangar för att det ska öppna. Så att något är ju fel där. Och jag har inte riktigt klurat ut hur det är kopplat heller. För det är en väldigt konstig konstruktion mot vad det brukar vara. För att ena sidan är ju kopplad på hammarhydrauliken. På trycksidan på hammarhydrauliken om man säger så. Och andra är ju dragen ett separat rör ner till en ventil. Som är servostyrd. Av servotryck. Så vi måste börja klura ut hur det ska kunna låsa och öppna. Om du ska ha tryck på den som går från ventilen hela tiden. Eller om det är öppningstrycket. Och sen hur det funkar med hammarhydrauliken där. För skulle det till exempel vara öppningen. Då blir det extremt jobbigt att låsa. Om du har kört fullt tryck ut på hammarhydrauliken så står det ju fullt tryck ut där. Så vi sätter igång och felsöka lite. Så nu har vi lyft ut plasten här inne. Eller lyft ut. Den låg ju bara inslängd bakom sätet. Den satt ju ens inte fast. Så nu ska vi försöka klura ut hur skoplåset funkar. För vi har ju som sagt en redskapslåsningsknapp där. Sen har vi en där och en där. Aktiverar de bägge de gröna samtidigt så börjar han tjuta som att han öppnar redskapslås. Men det vet vi inte om det är för att öppna låset på rototilten. Eller om det är den röda som är till för att öppna låset på rototilten. Och något mer dubbelkommando någonstans. För det finns ingenting i instruktionsboken om det. Och kollar man runt lite så är det är inte normalt kopplat på denna maskin som det brukar vara kopplat. Så vi får börja felsöka och grotta oss ner lite hit och se hur det är uppbyggt. Så, nu ska vi se om vi kan hitta ett oljeläckage på maskinen. Det har ju börjat läcka en fruktansvärt massa hydraulolja om hydraulpumpen på den. Så vi ska se om vi kan tvätta av lite här och se vad vi kan hitta det där oljeläckaget. För det sölar ju som sagt rätt mycket här om vi kollar in här. Det räcker ju bara att köra en liten stund så blir det en rätt bra sjö med olja här inne. Så det är bäst vi åtgärdar det där. Så vi börjar med att tvätta av lite här uppe och se om vi kan hitta var det kommer ifrån. Det läcker ju någonstans uppe på här för det är ju söligt hela vägen upp. Så vi får börja med att tvätta av allting. Här bubblar det upp. Du ser att olja bubblar upp i skarven där.
sitter som ett lock där. På 2 insektsskruvar. Så att det måste vara några o-ringar eller något här emellan som har gett sig. Så där läcker det. Nu har vi bara larvat fram maskin så vi håller lite returtryck kvar, så släpper vi på det så slutar det säkert läcka. Trycker ju ner knappen på tanken så det släpper. Så man ser att det minskar att läcka, men när du kör med så går det inte att så. För det bara rinner till slut. Och det minskar det direkt. Men vi får skruva den där och se om vi kan se vad det är för någonting. Om det är någon o-ring där eller någonting där emellan. Nu får ni in och prenumerera, för när vi får 10 000 prenumeranter så kommer det något riktigt specialklipp. Så får ni se vad det är. Så missa inte att prenumerera nu. Det är utan att knoga av en. Ja, första skruven släppte i alla fall. Det är ju lätt att knoga flyger bort när man tar i sig där. Men det får man ju räkna med. För den nästa skruv där med. Så vi får se nu när det släpper. Jag har aldrig alltid sett något sånt här inne på någon sån här maskin. Som ofta gör man ju nya saker hela tiden. Man har ju ingen aning med olja som kommer ut här. Det är, vi är ju under, vi är ju över nivån på hydraultanker i alla fall. Så det ska inte vara någon fara så sätt. Men sen vet man ju aldrig vad som händer, så det är alltid bra att ställa någonting under, för det kan alltid komma ut lite och lite sölare. Det gör det ju alltid. Man släpper på grejer. Så nu har vi fått det här locket och det kommer ju inte ut någon olja där direkt att tala om. Men här ser vi ju felet. Här har det läckt. Där är ju o-ringen dålig. Så det var här olja bubblar ut. Så att vi ser om vi hittar någon ny sån där inne. Så vill jag se om vi får ihop det igen. Så har det nog blivit tätt och bra igen. Så vi går in och letar lite. (78x3) ser det ut att vara. Vi får åka till Drima och hämta en sån på måndag när de har öppnat. Får vi nog göra, för det var inget jag hade hemma. Så det får vi åka och hämta. Vi sätter tillbaka locket så länge igen. Nu vet vi vad det är i alla fall. Så, jag letade lite mer in i Lunda. Jag hittade en o-ring som stämde rätt bra. Som var 78x3. Så att jag skjuter i den i sitt spår där inne precis. Så att nu så hänger jag dit locket och ser om det blir tätt. Så vill jag se om vi får dit det. Så nu får vi gå på och rikta lite bulor här också. För det ser inte så roligt ut. Vi får ju dra gränsen någonstans, men här får vi byta en bit i alla fall. För det går inte att göra något vettigt. Det var ju spacklat här innan, men det trillade ju en stor kaka där när vi blästrade. Så att vi kan inte spackla det där, det går inte. Egentligen så har man ju bytt hela kantlinan hela vägen. För det är ju alltid någon reva där och lite bula där. Sen är alla rätt raker, men det är som en förstärkning och grejer innanför. Så då har vi att göra, blir vi aldrig färdiga. Så att det får vara någon måtta på det här. Men de har ju som sagt sopat i rätt bra där och det är ingen dålig bula som har varit här. De har ju spacklat ut den där, men man ser det som har vidgats ut där. Så det har tagit stopp när de har kört i där. Så det är nog en redig sten eller en bergsklack eller något som har sopat i där. Och då har jag ju tagit lucka här med som man ser. Jag har vikit in hela kanten på luckan där. Och även här är en lång bula och så är det lite bula i nätet här som knappt syns med det nätet då. Så vi får lägga fram det på stället och se om vi kan knacka till detta. Så det blir någorlunda i alla fall. Så det får duga. För här går inte att spackla någonting eller något. Så det måste vi få så bra det bara går. Och sen se om vi kan få ut lucka. Hela lucka är ju skever så. Han är ju mycket längre in där än vad han är här. Han har ju fått en smäll hela vägen. Så vi får göra så gott vi kan. Får vi se om vi kan få det. Så det duger i alla fall. Så vi börjar med att skriva den lucka.
Det är med den in då. Vi måste kolla om AC'n funkar eller hur var det? Annars får vi ta ut och fylla den så den är ordning på i sommar. Nej, det får vi också kolla på. Du får jobba dig härifrån först och sen på här. Nu blir det bättre då. Vi lyfter upp luckan och kollar på den. Ja, det betyder mycket bättre. Dansvärt mycket bättre då. Jo, det. Det är bara du är nu egentligen. Annars Det är den här jättebulan. Så annars är det enda borta vid C och A med. Ja, här någonstans. Men här är ju värsta bulan. Ja. Här uppe börjar vi rätt bra på nätet. Ja, ja. Det är lite där du har din näve. Där. Ja. Det är ju där du behöver slå det långt ner. Att han slår sig hela... Det är bättre. Vi ska ta länge. Vi måste nog skära den i den här. Ja, det får nog göra. Så måste det brinna upp. Den. Så nu har vi börjat rikta luckan, men det var lite svårt att få den allt skumgummi och skit, så det var smidigare att elda upp det. Så det är snart borta. Så kan vi fortsätta rikta. Ska vi ta den här bulan? Han måste varit där va? Eller? Ska vi resa upp den? Ja, vi vill ha den. Just det. Lyft upp där. Det var varmt där. Jag tror du får slå. Har det blivit bättre eller? Ja. Nu är han betydligt mycket bättre, bara att han... Hur mycket man... Men Ja, det är för mina så är det som dag och natt. ja. Där kan du slå lite. Jag kan prova den på det. Där. Jag vill lägga... Blir det bättre. Men vi får inte slå för mycket heller så vi gör bort oss. Nej, jag tror det är rätt bra nu. Om jag jämför Nu är det min- bara den här kanten borta vid dig där hela den. Ja, det är hela väcket här ja. Hur fan ska vi slå ut det smidigast då? Kan vi släppa ner en... Men det är om man kan. Morsan har varit ute och julpyntat med. Va? Morsan har julpyntat där. Och där åker en jävla tomte.
Så, nu börjar den här luckan bli fruktansvärt mycket rakare än vad den var innan. Som sagt, jag är ingen plåtslagare, men jag har gjort så gott jag kan. Och den har blivit väldigt, väldigt mycket rakare. Det här var ju helt intryckt långt innan. Det var ju veckat denna här in helt nedknäckt. Och det var ju stora veck på den här. Men de är nästan helt borta. Det finns en liten vi ska slå lite till där. Men det, annars får det där duga. Det här lilla får vi spackla upp sen. Och den lilla bulan som är där. Så är det en liten knopta där. Men det är så bra så det duger gott och väl till den där maskinen. För nya var ju inte att tänka på. Han skulle sitta ner när han såg prislappen på de där 2. Båda bakluckorna. För den andra luckan den är ju mycket värre än den här. Så vi får gå ut och ta en titt på den och se om vi kan göra något åt den också. Eller det måste vi göra någonting åt den. Det är ingen val. Så vi får gå ut och ta en titt på den. Men den här får duga så länge. Den här var ju ännu värre. Om man ser bilder från maskinen innan när den var ännu värre bulad. Så det ser typ ut som de har tagit den luckan och så lagt den på backen och kört med hydraulhammaren på den eller något. För det ser fruktansvärt illa ut det här. Så att de har ju riktat den någon gång. Fast inte riktigt som man ska rikta en lucka. De har nog använt mer våld på fel sätt än vad vi har gjort när vi har riktat den andra lucka. Och sen har de ju svetsat och de har ju bränt igenom i lucka här. Det är ju bränt hål här. De har svetsat, jag vet inte vad de har mocklat med. Och här har de svetsat dit något hamnar, en liten bygel eller vad de nu sa det till. För det här låset är ju helt allt funkar ju så jag vet inte riktigt vad de om. Han hade varit när luckan var så sned så inte det ens greppade i. Så då hängde de i något där. Det är en del, de hittar ju på alla möjliga dumheter. Och förstärkningen där bakom har de ju varit och grejat i och det här gångjärnet har de ju varit och svetsat och grejat i. Så att vi får se hur vi ser ut så här ute här. Jag tror det blir att skära den de här och återanvända dem och rikta upp den så vi får rätt böj på den. Lägga den ut med den för den ser ut att klara sig. Så vi får rätt radio på den. Och sen får vi försöka knäcka fram en ny plåt. Och lägga på där och svetsa dit. Och så skära upp hålet och så flytta över handtagslådan där. Så har vi nog kunnat få ordning på det också. För det där går inte att sätta dit det där, det ser ju bedrövligt ut. Det är det värsta på hela maskin typ. Men sen har vi ju en liten fin bula som motvikten där borta också. Det är som sagt där, det har ju sopat i bra där. Så lucka går ju inte fritt här, lucka kommer ligga och skava i där. Så den bulan måste vi ha bort. Och den här plåten är inte tjock i motvikten. För motvikten brukar ju vara fyllda. Så att skär vi den plåten så kommer det gå hål in där. Så att den är fylld med betong eller någonting. Så egentligen vi får ju skära den där och så slå den en bit bakom och lägga i en ny plåtbit. För den bulan kan vi inte ha där. Men vi hämtar alla handsläggare och slår den spacklet först får vi se hur illa det ser ut. Det är den lilla bulan som tittar fram här. Oj, så illa tror inte jag det var där bakom. Men där får vi nog skära den och byta lite plåthåk. Det har sopat i bra där. Nej, jag fattar inte hur man ens kanske ska inte sitta bakom spak om man är så usel så man ens inte kan ha koll på det där. För det där har ju inte bara nuddat lite grann. Det har smält till rejält. Men det är bara att ta vinklippen och skära den en bit här. Så kan vi inte ha det där. Så inte ha 2 centimeter spackel så illa som vi inte har att göra renoveringen. Så det får väl bara ta och skära den och byta där. Det finns inget att välja på. Med det sagt så önskar vi er alla en riktigt god jul. Ja, och gott nytt år. Och gott nytt år. Och vi tackar för detta året. Ja. Gör vi. Så blir det lite nya spännande saker nästa år. Nästa år ja, 2026. Och ni får ju som sagt inte missa den sista liven som blir den 27 klockan 19.00. Och se till att prenumerera nu så ni även får se specialavsnittet. Ja, så kanske det hinner komma ut i år med om vi når 10 000 prenumeranter. Så når vi 10 000 så släpper vi det. Och det vill ni inte missa. Nej. Det är ganska spännande. Det är väl bra. Det är det. Så vi syns på återseende. Vi syns på återseende. Ha det fint. Hej. Hej.